Nej. Men det var då? Jag ser att den var lite blött på en O-ring här. Och spridare. Eller var något sånt. Nästan samma utan luft. Bättre utan luftväxtmätare. Det kan gå bättre utan. Som piss. Riktigt dåligt. Kan det vara den kanske? Men det varar inte upp och ner i alla fall, det gör det inte, men... Det var bra lite grann ändå. Jag ska prova. Sen lyser ju lampan också, så det... Det låter ju lite grann som det var en bränsleblandning i fel. Att den antingen går för fett eller för snålt. Jag tror jag har en till. Vi ska prova att köra. Vi har ju den här Volvo
datorn här. Som jag inte kommer ihåg exakt hur den funkar. Den här diagnosuttaget. Nu kan vi se vad den säger. Så, men då ska vi prova att köra Volvos diagnosuttaget här då. Och det man ska göra då är att man kollar motorkoden, så är det på tvåan. Ploppar man in den här bara. Då är man på tändningen. Så. Och så ska man hålla in den här knappen här då, som finns. Den här, typ 2-3 sekunder. Så ungefär. Så ska vi få fram. Funkar inte den här jäveln. Fan. Ja, så kolla. Det verkar inte funka på den här jäveln. Det lyser ingenting, så den verkar åka putt. Det var jävligt synd. För den här är jävligt bra för att komma och se om det lampas on eller vad som helst. Nej, jag vet att de här kablarna kan ju gå av ibland, men det ser fan med hel ut. Den verkar vara utbytbar dock. Se om man kan öppna den här jäveln. Måste det där vara plus. Plus på någon av de här då, eller? Där är dioden. Man kan se i alla fall det är bara. Tvåan och fyran som är inkopplade här. Och så de här två som går till lampen. Det är klart då även vara dioden som är trasig. Vart går den här ökernått? Den går in i huvudstammen där, så den går inte att kolla då. Frågan är. Jag ska se om 945 har likadan, kanske ska låna den. Jag snodde den från 945, får vi se om det är den här som är bara trasig, om jag tur. Så, verkar ju se likadan ut. Den verkar ha dubbla diagnosuttag, 945. Så då smackar vi på den här då. Man ser att den börjar lysa direkt, fan bra. Kör vi innan på tvåan där då. Perfekt, då kör vi 1, 2, 3, 4, 5. Ska se om vi får någon kod då, tillbaka. Den första siffran är 1. Det är 3 siffror. Andra siffran 2. Tredje är 1, 2, 1. Så kan man trycka igen för att fortsätta om det är fler koder. Skriver vi
1, 2, 1. Sen blir det samma igen då. Andra siffran. 2, 2, blink. Ska se tredje siffran blir 1, blink. Sen innebär att det var en felkod som är 1, 2, 1. Så första när man trycker håller innan 1, 2, 3, 4, 5 sekunder kanske. Första blinket är den första siffran. Så blinkar det två gånger, då är det en tvåa, men nu blir det en etta. Så väntar den när det andra, då är det två blinkar efter varandra, då blir det en tvåa. Så sista, då är det en etta. Så vi har felkod 121. Ska vi kolla vad det är. Så då kollar upp felkoden. Det är luftmassemätaren, alltså den som sitter här nere. Som det är någon problem med. Och lampan lyser inte så mycket. Det finns det olika nummer på en luftmängdsmätarna här. Finns det olika nummer på de här? Och den här verkar ju vara någon som heter 007. Här på slutet står det 007, ni kanske inte ser. Det verkar ju vara en Bosch som sitter där. Så den får man upp felkoden på. Det var lite lur. Om man tittar upp den här kontakten så ser man att det är ett stift som fattas. Att det är fem stift som är... som är blanka så att säga. Där sitter ingen, men det kan inte gå att sitta någon där. Sen öppnade jag upp här, härvan här också för att se om det... För jag har haft en gång när de poppar ur själva grejen, eller själva kabeln. Men jag kunde se här så finns det ingen extra. Utan det är de här fem kablar som sitter här då. Det verkar ju vara okej. Så jag ska kolla på, jag har en begagnad luftmassemätare. Osäker om den funkar. Men vi provar att stoppa dit den, se om det blir skillnad. Här har vi någon begagnad, ska vi se vad det står för nummer på den här då. Ja, den här står det ju 007 på slutet där. Lite osäker när den här funkar, bytte den här för jag trodde det var fel på andra bilen, men det var en annan bil som jag hade, men det var inte det här som var fel. Jag tror det, så vi kan ju testa med den här. Ser lite oljig ut, men det ska nog gå bra. Vi byter ut och provar. Så, tar vi loss de här bara. Rören. Så, sen verkar det sitta någon skruv här också. Loss den och trycka den här. Oops. Så. Bort röret här under. Dra ut den här då.
ser någonting. Det verkar ju ha någon tråd emellan i alla fall. Titta på den andra rackan så. Så här är det bara en pinne. Titta på den här så ser den ju annorlunda ut. Ja, vi provar. Kör vi in den här då. Där, och sen då med skruven. Då får vi beställa den helt enkelt. På den andra bilen hade en annan 240. Trodde jag att det var luftmängdsmätaren också, men då var det BTR:en som hade lagt av. Den är enkel att kolla, då är det bara att ta bort den här vakuum. Vakuumslang till den och öppna den och se om den luktar bensin eller kom ut bensin. Min kissade ut bensin där så att det var hård i membranet. Förmodligen. Sådär. Och sen på med kontakten. Då får vi se om det blir en skillnad. Juhu, gjorde de andra lockar. Ja, vi testar att starta. Ja, det går nästan bra, men nu lyser lambasonden istället. Det blir betydligt bättre, men inte perfekt. Ska se, jag ska öppna lite här.
det vi kan göra då är att vi kör den här dosan igen. Jag måste ha tändning på så ska jag resetta den. Så vilken felkod vi får då då. Om man har allting okej, då ska du få 111 i kod. Så vi... Skulle man hålla in den typ 7 sekunder och sånt där, tror jag. 10 fick det bli. Jag vet inte om den här kameran ska vara i eller inte. Prova att ta bort den. Så blir det en skillnad. Nej, vi ser väl om vi har någon fel kod. 5. Etta. Tvåa. Etta. Ser om man sätter den. Så, så kan de hålla in en stund till, tror jag. Så, nu tror jag den ska vara resettad. Och prova att se vilken felkod den ger nu då. Ett. Ett, två. Ett. De verkar gnälla på den fortfarande. Jag ska kolla att jag gett rätt när jag resetter. Ja, vi får vara sett igen. Då skulle man hålla inom 6 sekunder. 1, 2, 6. Ska den lysa konstant. Ja, nu läser han koden först. Så. Och så... Håller man in den här då. Åtta sekunder tror vi. Ska lysa konstant då. Sen kommer man hålla in den 4 sekunder till. 5 då tar vi. Så nu ska han vara sättad då. Nu kommer jag testa igen då, om ni får någon fel kod. Om den vill fortfarande 1. 2, 1. 1. 2. 1. Så då är ju den mappsensorn också då. Luftmängdsmätaren också trasig. Som vi ändå, ja, som det var ändå då. Då får jag beställa den. Så återkommer vi sen då när vi har fått hem den där nya. Ska vi testa då vad som händer. Om det löser problemet eller inte. Han svajar i alla fall inte så mycket nu upp och ner som man gjorde förut. Och han gick ju lite bättre med den där än den där. Så att... Men vi ska kolla i om det är den 007 som ska sitta på den här bilen också. Får du fel nummer då kommer du aldrig få någon bra. Ja, tjena. Då är det dag 2 här nu. Jag har gjort lite research på luftmassamätarna. Och det sitter i den här 245 sitter i en 007, en Bosch. Det finns 007 och 016 som de slutar på som är
till de här Volvo-bilarna. Även 740 och 940. Och de första bilarna som jag står upp till ett visst chassinummer, de har 007. Och det satt ju 007 i den här. Så nu tittar jag på Mikas hemsida som jag tycker är bra. Där står det ju, om man tittar på Bors, man kan glömma de tre sista siffrorna här. Så att de heter ju lite annat, för det är så här remanufactured, omgjorda. Det står 001, det vill säga att den är en omgjord enhet. 001 motsvarar 016. Och enligt Meka så ska jag ha 016. Men det sitter en 007 som slår på 007, då heter den 102 som du kan se här. Det var den här som satt i. Och då ser man längst där nere, ser man numret också på 007 där. Men som det verkar, efter man tittar på den här, då står det att jag ska ha 001 på den här bilen. Alltså 016 heter den originaldelen. Man står från chassinummer 809 000, och på den här har ju chassinummer 860 000. Så från, alltså det innebär att det här är rätt då. Så det är 101 som ska sitta där, och det sitter 102. 102, det är 007, det är från äldre Volvo. Jag vet inte om det är för 2.2 insprutningen. Sen 2.4 insprutning som är på den här nya efter 88, tror jag, 89 där någonstans. Då ska vi sitta 016. Så då tänkte jag, hur ska jag prova det här nu då? Och har vi något annat fordon som har 016? Och då kollar jag upp på det då. Då hade vi det i 945 i tryckstörbarn där, så sitter det 0. Så det jag ska göra då, jag ska demontera den som sitter där. Lånar vi den, trycker vi in den här i Volvon. Och så provstartar vi och ser om det blir någon skillnad. För jag får ju felkod 121, alltså 121. Och det är fel på LMM. Då står det. Och lambasonden går igång. Det innebär att de får ju antingen för fet eller för magig blandning. Så att, ja, men jag ska skruva loss det där. Skruva fast i bilen. Och så kör vi en test. Se vad som händer. Så om det löser problemet eller inte. Tänkte i... Den är från 940 och kopplade upp den. Här var den som jag hade över som jag provade. Här är ju också en 007. Så de här två ska ju vara vad jag tror för 2.2. Men den här ska ju sitta en 016. Så att jag har en original faktiskt, sitter i 945 där som jag monterar in då. Så, vi har bytt luftfiltret också. För det ska man göra när man byter luftmängdsmätare, så man inte får någon skit. Då gör vi en provstart här, då ska vi se. Det är inte mycket, däremot hade jag haft soppatorsk nyligen, så vi ska dutta i, jag tror bränslepumpen var det då också. Pumpa i lite startgas, ska vi se om det hjälper. Han verkar inte ens tända. Kör vi lite. Sådär. Ska jag bråka? Vi ska se, vi drar i lite mer startgas. Han
Annars har vi någon annat fel. Vi har ju även här modulen till tändningen som har glappat några gånger. Tändmodulen sitter här framme ifrån skärmen. Jag får se om allting exploderar här nu. Nej. Och är frågan om den får bränsle ändå då. Kan ni på tändningen se vi har fel kod. Så, släcker jag lyset där lite. Så kör vi på den här blinke grejen då. Under några sekunder, 4-5 sekunder. Ska vi se om den gnäller fortfarande på luftmängdsmätaren eller inte. Nej. Ja, vi kanske ska toppa i kabeln förut. Då är det tvåan vi ska in. Den får motorkoden. Nu kanske går bättre. Etta, alltså 111. Det innebär att vi inte har någon felkod överhuvudtaget. Sen finns det ju till som stift som är inkopplat nummer 6. Jag vet inte vart den går, men man borde kunna göra samma sak där och prova. Etta igen. Och en etta. Ja, bra, men då får vi inga felkoder alls i alla fall. Så då är ju luftmängdsmätaren korrekt. Men då har vi någon annat problem. Vad kan det vara då? Vi ska se om det här måste vara jorden, tror jag. Eller inte. Han verkar inte vilja starta på startgas heller. Tändningsdelarna har vi bytt. Jag vet att det får ruckat någon gång på den här tändningsmodulen som sitter här. Som en liten enhet bara som man kan prova att dra ur kabeln ur den och trycka tillbaka och se om det blir skillnad. Kanske får köpa en ny sån. Den glappar lite här. Så, jag ska lysa lite grann med lampan. Om jag ser någonting. Nej, det verkar vara... Det är 7 stifter. Jag ser ingen skada på kabeln. Nej, vi provar att trycka tillbaka igen då. Så. Då får vi göra ett tändningstest eller se om det får någon gnista. Vi provar jucka lite till, gnugga lite till.
Nej, det vill han inte. Då får vi ta fram ett tändstift. Lägga upp en av tändkablarna så ska vi se om vi får någon gnista. Vi tar ett nytt fräscht stift här kanske. Och då spelar det ingen roll vilket stift du tar. Alltså bara nytt och fräscht. Så kör vi upp den här. Tar bort ettan cylinder. Och så sätter vi den här. Så måste man... Man ska inte hålla i den. Det har gjort någon gång. Du får en jävla gnista. Så måste du lägga det här mot något som är jord. Då. Som är jordat. Och då är frågan hur jag ska se det här inifrån kupén. Om man kanske kan göra så här någonting. Jag skulle vilja ha haft fast den här någonstans. Ja, vi kanske ska ha någonting att sitta fast där. Här kommer vi att ligga och vibrera. Vi hämtar någon. Nej, det här kan inte vilja gå. Jag tror jag på det där. Nu släcker den här. Får vi se. Släcka taket kanske. Så maximal chans att se om det blir någon gnista. Alls. Så är det. Nu vet jag att det är ett elektriskt fel då. Då har vi ett elektriskt fel. Så är det inte ett bränslerelaterat som det verkar. Jag kan sätta tillbaka det här filtret som ska vara. Så. Då innebär det att du har antingen tändmodulen, tändspolen, kablar och tändfördelare. Och det är bytt, så där borde inte felet vara. Vi tillbaka den här. Jag skulle tippa att det är modulen för att jag har fått jävla jucka på den lite grann förut. Och då startar den med den gamla matningen. Så då har vi snott den här ifrån den andra Volvon. Då är ju frågan om det är samma då. Sluta på 100-124 och det gör den där också. Vad bra. Då är frågan om den här, oj, om den här måste vara jordad. Eller om det här bara är en kylfläns. Tar vi upp kontakten här igen då. Så. Så där ser kontakten ut. Så här ser själva. Jag tror det heter tändmodul. Och då ser ni numret är ju 02 27 100
och sen 124. Det satte på båda så att... Så då pluggar vi den här. Jag är lite osäker om den här måste jordas eller inte, men vi kan ju göra en liten fuling och sätta den mot jordbatteriet här någonstans. Om den hade räckt såklart. Och någon annan jordpunkt. Den skruven for iväg och den ska vi inte tappa bort. Den lägger vi här borta i andra bilen. Frågan om det här är bara en kylningsflens eller inte. Jag tror nästan det. Vi provar. Startar den nu då. Då kan det ju vara, eller då är det ju den där som är felande. Startar inte då får vi gå vidare till tändspolen. Sen kan det ju även vara vevaxelgivarna som ska ge signal. Att det är okej att tända liksom. Det kan mycket väl också vara. Vi provar, vi har ju delar så att... Så. Så den var det inte. Om den inte ska jordas då, men. Så där kanske vi kan lägga den mot. Det är provisoriskt. Vi får se om det blir någon skillnad. Nej, då är det nog inte den som felar heller. Då är det ju vidare till tändspolen, men det kan mycket väl vara den här vevaxelgivaren. Och den sitter ju på baksidan, så tror jag faktiskt köpt ny. Nu kan vi koppla bort den här då. Sätta tillbaka på den gamla. Den här grejen kan alltid vara bra hemma om man kör mycket Volvo, men det har ni kanske redan. Så, lägger vi tillbaka den här på Volvo. Tror det är nog den här vevaxelgivaren ändå kanske. Vi ska se vart den sitter. Jag måste sitta här bak någonstans åt helvete. Här är den jäveln, och där är jag. Sladden upp här. Och här har för mig att man ska kunna mäta också. Eller man ska säkert kunna göra det. Så vi kan ju kanske göra det då. Så, då ska jag kolla upp om man gör det, så ska vi kolla på det nästa då. Jag ska kolla på lite grann på YouTube på hos veterandoktorn. Som man kallas för. Som är riktigt bra kille. Och då kan man mäta upp den här givaren då. Som sitter på ovanpå växellådan här uppe då. Ovanpå växellådan där då. Så då ska man åmäta den här då. Då ställer man mätaren på ohm. Det är ohmtecknet. Och vi tar på 200 ohm, det skulle vara ungefär 150 ohm. Så då kan vi sätta upp den här. Så ni ser där. Och så ska vi mäta på rätt kabel, den här. Vi kan ta loss den. Den här ser ut att vara bit förut också. Då har man tydligen i mitten så ska det vara jord. Sätter vi en pinne där.
Och sen den andra, då ska vi få ett utslag på 150 någonting. 170 ohm har vi på ena. Den andra har vi 0. Där har vi i alla fall. På en sida har vi 170,5 ohm. Så då är frågan om det är avbrott på den här kabeln. Om det är några skador. Då ska vi hitta lampan. Men gav vi bara ohm på en av dem. Jag vet inte om man ska ge på båda eller. Nu kan man titta på kabeln om den har legat skavt mot någonting. Nej, jag tycker den ser ganska bra ut faktiskt. Så, ska vi mäta upp. Det verkar inte vara något fel på V-vaxelivaren. Mellan 1 och 2 ska det vara 170 ohm eller vad det stod. Så det var det ju. Det kan fortfarande vara fel på den. Att den ska ge utspänning när man kör en startmotor, så den har inte kollat. Men vi kollar tändspolen först då. Ska du ställa den på 200 ohm. Ska du ha 1 ohm mellan mittenpiggen och de yttre piggarna. Nej, förlåt, mellan 1 och 15, alltså mellan de här små vart de här kablarna sitter på. Var vi exakt en ohm, 0,9, så det är ingenting fel där. Sen kan man mäta emellan, jag vet inte om det är primära eller sekundära spolen. Sen kan man mäta mellan mittenpunkten här då och på ettan och på 15. Börja på ettan. Har vi 7,5 kilo ohm. Så det är inom riktvärdet. Och på 15 och mitten är också 7,52. Så det är bra. Så tändspolen verkar vara hel i alla fall. Då får vi fortsätta med nästa grej vi ska hålla på. Man kan även testa den här tändförstärkaren, tändmodulen som vi såg om förut, som sitter här nere. Den som vi lånade från 945. Vi ska se om hus som sitter där nere. Den där alltså. Och det gör man genom att man kopplar upp en multimeter. Som vi hade förut också när vi körde tändspolen. Då ska man koppla upp den här rödvita kabeln på plus på multimetern. Och jorden kan du sätta på jord någonstans. Sen ska du ställa den på växelström. Min visar upp till 200 eller 250, så att vi ställer den på 200. Sen när man ska starta den, då ska du få, eller vrida runt startmotorn, ska du få 0,04 volt. Så det kan vi prova med. Får vi det, då vet jag att den här tändförstärkaren är okej. Det är 0,4 volt ska det vara. Och det fick vi ju. 0. Så då vet du att den fungerar i alla fall. Så det är tydligen en test man kan göra. Då har vi testat tändspolen. Vi har testat V-vaxelgivaren. Vi har testat tändförstärkaren. Det vi har kvar nu då egentligen, det är ju vi ska se, bränslerelä kan vi kolla på. För när den får signal ifrån
V-vaxelivaren. Då skulle den stänga ett relä i den. Ni kan kolla på den där veterandoktorn, han berättar ganska bra. Han öppnar den och visar hur de ska stänga. Och stäng inte den spolen, då får han ingen signal till tändningen heller. Så det kan vara även fel i den så att säga. Fast det är bränsle där, men det är även för tändningen. Så den ska vi kolla näst. Så, då har vi gjort kolla alla grejer. Det verkar inte vara någon fel här. Det jag ska göra, jag har hört många andra att man kan knacka på reläet för bränslerelä. Som sagt, bränslereläet styr ju även, får ju signal från V-vaxelivan. Och den verkade ju ha ett motstånd, så den verkar okej. Men vi ska kolla på den. Då sitter det ju en vit. Det finns vita och gröna. Bränslerelä här är den som är vit som sagt. De här brukar ju också krona. Gröna är för de äldre. Och de vita brukar vara nya. Så man ska titta den innan du köper någon ny. Så det man kan göra med den här är att man knackar dem lite grann. Ska vi se vad som händer om vi startar nu då. Det blir en skillnad. Oj. Nu hoppar han igång direkt. Det var ju bra. Kalas, kalas. Men då innebär det ju att nu är det ju rätt luftmängdsmätare. Jag har ställt in den här givan på gasbjället som ska vara. Och den håller inte på att varva upp och ner som den gjorde förut. Så en av felen det var ju att det var fel LMM, luftmassemätare. Sen förmodligen var gasbjällets V-vaxelgivare också trasig. Den pendlade upp och ner, han visste inte vart tomgången var. Nu var han ju jättefint. Eller ja, hyfsat fint eller vad. Ja, men det är ingen baktändning alls heller. Det där är vi supernöjd med. Det var bra. Men då vet jag i alla fall att det är luftmassemätaren som ska köpas. Då är det 0,16 på de här modellerna. Ja, så såg guiden där förut med visa. Och spjällägesgivaren. För spel ut för gasen, alltså man ska känna av det tom, om det är av eller på. Den är bytt. Den kan ha varit den som reglerade upp och ner så här. Ja, då fick ni se ungefär en felsökning. Det kan ju förmodligen är det som sagt reläet, det här vita som är trasigt eller defekt. Så den ska jag byta ut också då. Om jag ändå håller på. Ja, men vad kul. Då har vi fått igång den. Då vet vi vad som är felet. Tack för att du kollade. Där ses vi i nästa video. Hej då.